just okay. Vad heter det? Kristet. Inte liberalt. Värdeladdat. Nej, inte liberalt. Alltså konservativt. Konservativt. Okej. Konservativt, kivat. Kanske lite Sverigevänt. Ja. Fest. Fest. Fest är jättebra. Jag måste säga tyvärr. Okej, det första som kommer är berusning och den här två dofter som man får i hotellet. Ja, tack. Farliga saker som rådde över mitt huvud. Det är så. 60 plusare som någon gång visste, men nu kanske inte har orkat ta reda på ett tag. Gott hjärta av politiker, men det är så jävla svårt att få någonting gjort. Okej. Bra. Ja. Okay. Bra jobbat. Ja. Jag tycker att det var knivskarpt där.